En fientlig ställning ska här till varje pris genombrytas. Huvudförsvarslinjen är stark och försedd med kraftiga hinder. Eget infanteri har under hårda strider nått stormavståndet och ligger nu i väntan på artilleriets sista samlade insats mot detta frontavsnitt. Det är meningen att avgörandet ska nås just här, och därför har pansarförband i skydd av mörkret kört fram för att dolt för fiendens vaksamma flygare grupperas i utgångsläge för anfall. Det börjar ljusna och nu kommer artilleriets efterlängtade stormeld som ska vara i 20 minuter. Den ska bereda väg för infanteriet och den efterföljande pansarstyrkan genom att mangla sönder fiendens hinder, kraftigt förstärkta kulsprutenästen och pansarvärnställningar. Plötsligt slår de ena krevaderna på ömse sidor av den stormunga ställningen. Nu är det tid för infanteriet att genom hastigast möjliga framryckning försäkra sig om så mycket terräng som möjligt. Infanteriet har lyckats ta sitt första anfallsmål och nu är pansarstyrkans tur att driva anfallet till ett avgörande. Inbrytningsstället avskärmas med rök för att skydda pansartruppernas anfall. Stridsvagnarna brakar fram ur skogsbrynet och med högsta möjliga fart körs det fram över den sönderskjutna terrängen och passerar under stridskörning infanteriets främsta linjer. Nu börjar deras första uppgift. Att rensa terrängen från lömska kulsprutenästen och andra hindrande vapen som hejdar infanteriets fortsatta anfall. Obönhörligt banar sig därefter stridsvagnarna fram under ständiga strider till det skogsbryn som utgör det första målet. Nu är rätta tidpunkten för fienden inne att göra motanfall och därför samlas stridsvagnsplutonerna i igelkottar för att i väntan på de efterföljande delarna av pansarstyrkan, pansarvärnskanonerna och bilinfanteriet försvara den tagna terrängen mot varje återerövringsförsök. Avlösningen kommer och stridsvagnarna samlas, inte för att vila, utan för att gå nya okända öden till mötes under den avgörande striden mot fiendens starka försvar. Det var den röda tråden i de kommande stridsbilderna. Det kanske gick lite för fort och därför tar vi de första klarläggande skisserna en gång till. Försvaret ansågs från slutet av förra världskriget och nästan ända fram till den nu pågående av många som den starkaste stridsformen. Men nu har anfallet pånyttfötts genom de moderna pansartrupperna. Artilleri måste emellertid oftast göra en fientlig ställning stormmogen innan pansartrupperna sätts in för avgörandet. Och infanteriet måste försäkra sig om fiendens främsta linjer som i en väl utbyggd ställning alltid är späckade med pansarvärnsvapen. Stormelden har börjat. Som en mur av rök och eld ligger den över inbrytningsstället. Bunkers och fältbefästningar skjuts sönder och samman. Och de få överlevande blir så skakade att de inte hinner samla sig innan våra främsta infanterister är över dem. I den skyddande skogen, ganska långt tillbaka, står stridsvagnarna väl maskerade. Personalen ligger dold och väntar på startsignalen. Ingen kan ana att den fågelkvittrande, lugna skogen döljer ett modernt pansarförband, berett till avgörande strid. Startögonblicket närmar sig och skogen får plötsligt liv. Maskeringen rivs bort från stridsvagnarna och besättningarna är beredda på startsignalen. Än så länge har vi ett bra stycke kvar till fiendens ställningar och man kan köra med tomluckan öppen. Det gäller att så länge som möjligt få frisk luft. Hit nog tar stridskörningen vid och då blir det hett för att förslå. Det enda vi nu behöver vara rädda för är fiendens bombflyg. Så nära som möjligt efter stridsvagnarna kommer de övriga delarna av pansarförband. Pansarvärnskanonerna dras av terränggående bilar som tar sig fram nästan var som helst.
Vi går runt höjder istället för rätt över dem. Alla tillfällen måste nämligen användas för att komma dolt fram. I närheten av fiendens ställning är det risk för minor. Av infanteriet är över de femta linjerna. Och då blir det besvärligare att köra i den sönderskjutna och uppgrävda terrängen. Vi har nu nått eget infanteris främsta linjer och snart börjar striden för stridsvagnarna. Ställningen finns det gott om fientliga avdelningar.
Nessen och i hast insatta pansarvärnskanoner finns också. De gäller att starta så snart som möjligt. Infanteriet har kört på för fullt och är nu berett att tillsammans med pansarvärnskanonerna insätta strid. Nu gäller det för stridsvagnarna att så snabbt som möjligt utnyttja framgången. Men först måste det samlas för tankning av ammunitionsersättning. Sedan väntar nya uppgifter i fiendens sista försvarslinjer.